och välkomna till en ny video. Idag ska jag göra något väldigt tråkigt, men det är bara för att jag inte har någonting annat att göra. Men om, ni måste inte kolla på den här videon, för den är inte jätterolig, gissar jag. Men nu kommer jag att göra så här, jag måste städa den här bur. Charles bur, alltså min hamster då. Så nu står, nu ser ni ingenting. Ser ni honom då? Jag ber honom hoppa in i hans minihus. Han vill säkert fortsätta så, för han tycker inte att det är så kul. Det är det bästa att låta honom sova i hans minihus. Jag sitter igång. Ja, det är stökigt där. Det är liksom bajs överallt. Hamsterbajs överallt. Så det kör hårt. Titta, han har en sån här övervåning kan man säga. Han visar hur han ser ut. Så här ser det ut. Alltså jättestökigt. Det är det där och skitstökigt. Och här under så ser det liksom ut så här och sånt. Inte så fint. Men idag ska det försvinna. Det ser inte så bra mycket. Så nu ser ni mig i alla fall. Så kan jag visa lite efter ett tag. Okej, det som jag bara tog den i hela. Till att städa muren behöver jag en så påse. Du kryper runt nu. Ja, jag vet. Du gillar inte att vara där. Liksom, jag har ställt hans liksom själva gallret kan man säga på en handduk. Så la jag in en tunnel så har vatten och mat och så ett litet hus där han kan sova med sovskåne. Men han gillar inte det så mycket. Första gången han fick panik. Han sprang runt och runt och runt och runt och runt. Och bara klättrade och klättrade. Men då börjar jag vänja mig lite. Oftast brukar han ligga och sova så här. Här är hans djur som gnisslar. Som, ja. Så det ska vi ta ur. Så, och nu ska vi tömma hela den här lådan. Du luktar inte så gott här. Nu har jag sett på den här lådan. Så det är det där jag har sett på sen. På lådan så. Det är så jättehemskt, men det är det bästa sättet att tumma den på. Nej, sluta! Sluta! Sluta nu! Nej! Sluta! Nej! Nej! Nej, sluta! Nej, du får inte ha det annars. Du får hoppa in. Nej. Nej, sluta då. Men sluta nu. Han var busig. Han gnager på min handduk. Jag vill inte att han ska få hål eller någonting. Nej, du får hoppa in där. Men stanna där då. Snälla. Jag får sova lite. Nej. Men ja, okej, du kan få en pinne då. Ja, just det, du har ju ingen pinne. Det är därför du gnager. Han är galen så han gnager jättemycket. Alltså. Jag vet inte om jag ser honom, men han har panik. Så han behöver någonting att äta.
till mat. Du gillar väl mat? Sen, jag ska ge honom lite mer mat. Han gillar lite. Ge honom så. Det han gillar. Så. Jag har lite mat. Så sätt. Det där, ja. Nu får du gnaga på dem istället. Maten ska vi fixa sen. Ja, då fortsätter vi. Om ni tycker att det verkar tråkigt med att jag håller på att ta jättelänge, för jag ska inte byta snabbskolan och sälja mina nackor och byta allt det där, så hoppa bara fram. Så det är bara... Hej! Den här är en sån här liten, jätteliten spade. Skrapa i. Såspå. Så då ska jag ha. Nu måste jag tömma hela. Det är lite kvar. Men vad du springer, oj! Jag kan få mig två olika sorters mat. Och det ena brukar... Oj, det ena brukar han inte gilla, men nu har han ätit allt det, men inte det andra. Så, sen... Och sen, så. Så får vi torka hela. Ska vi göra nästa grej? Och det är... Övervåningen. Oj! Jag får stegen ner. Stegen får ner. Men Så den här är inte fräsch. Den är verkligen inte fräsch. Det är fiskar man gurka i den. Jag har lite gurka till honom i kylen. Men man får inte ge honom för mycket för då, det orkar han inte. Nej, nu höll jag vatten på mig själv. Yes. Det här är hans matskola. Jag torkar ju bara.
Sen har han också ett sånt här litet hus. Där är bara övre delen. Och så finns det en liten typ sån här grej. Skål kan det, är det nästan. Som en sån grej. Nu ska jag bara tömma hela den här. Här, ser ni här. Och så sitter denna. Så typ. Jag har ett vatten såhär, oj. Nu ska jag fixa den här. Lite. Ja. Då tar man lite vatten. Så. Lite papper. Tack för att fixa mitt sovskåp. Tror att det är så här hela tiden. Men det är inte så. Vill jag ha hjälp? Oj, hjälp. Förlåt. Jag vet inte. Alltså han har en vattenvej, men så har han en till. Så den är ju skitdum. Sånt här sågspån på mig. Den här är jättestor. Hans är typ hälften. Denna går ut till 150 milliliter. Men alltså jag... För den han har, den sitter fast mycket bättre. Och den här låter jättemycket. Den. Så, nu ska vi ta sågspån. Det sitter alltså mycket ihop. Oj! Om man gör så kommer det ta evigt. Så det kan vara så. Nej men. Godis här. Nu är för lite och har blivit för mycket. Nu hoppar man in i huset. Hoppas han försöker sova lite då. Nej, nu hoppar han ut igen. Om du undrar så är hamstrar nattdjur så de är vakna på natten. Det hör jag verkligen. Jag hör på kvällarna när han är uppe och springer och sånt. Och så ställer vi den. Så. Sen hamstdjur. Thank you.
samtidigt, han liksom gör stora... Alltså, han gör högar i sågspånet liksom. Där han... gräver ner sig. Så, sågspånet är just där klart. Vänta. Så. Nu ska jag fixa vanen. Håller du dig bra? Okej, då ska vi se. Övervåning och övervåning. Detta är mer gång. Som man kan säga i som en pytteövervåning. Ni kanske inte alls kallar det övervåning. Men grejen är att när jag städade sist, jag la inget sågspån där uppe. Men sen ligger det sågspån där uppe och det fattar inte jag. Liksom, hur har han fått upp det? Han puttat så här eller? Okej. Så. Då är det dags att putsa maten. Nej. Var är skuppan? Nej. Jag hittar inte den. Åh, där är den. Så, den här. Alltså grejen är att han inte gillar de sakerna. De här gillar han inte. Och de har liksom ätit jättemånga. Och han gillar inte heller. Alltså hälften av detta är ett släck. Slags frö, typ ljusa frön. Så vänta, jag ska se. Ser ni? Sådana typ. Och de, han gillar inte dem. Det är inte så bra, för det är liksom, det är typ enbart såna. Nej, ja. Nej men. Ofta brukar jag göra lite fint i hans matskål. Men i början höll jag bara i mat och mat. Det här. Sen tar jag såna här gröna ringar och sätter lite runt. Och sen tar man lite solrosfrön. Han älskar solrosfrön. Nej, ett trillar ner. Så, så där. Så. Så tar vi denna så. Alltså vet du, en gång gav jag honom en sån här toarulle som en tunnel och så. Han gnagde sönder den. Liksom, han gnagde. Det är typ en femtedel av den åt han. Så det kändes inte så bra att ge honom just den. Så. Jag tror jag är klar. Vill ni se resultatet? Så det är det här. Det här är maten. Men nu ser jag, så vet inte om ni ser. Så och sen, ja, det är så gott. Nu ska vi se hans reaktion. Vi börjar ta bort det här. Nu har han liksom fri här. Men hur, så. Han rör sig inte ens. Jag tror han har somnat precis när jag är klar. Här är han. Är du taggad? Är du taggad?
Ja, det är du. Kom nu. Utan att ösa ner en massa sås på mig. Du är den buler. Ja. Wow. Okej, då kollar vi. Ser någon av dem? Förlåt mig, men jag ser inte vad ni ser. Man har den så här, en liten röd ring, så trycker han in ansiktet. Nej men...